Hörrni, vi är tillbaka med Daily F***ing Upload. Okej, okay, nej, det är vi inte, jag kommer. Nej, men kommentera hörlurar så kanske jag någon gång gör Daily Upload ifall jag känner för. Nej, men jag tycker att alla kan hämta sina Pepsi Max. För idag, boys, idag ska vi reagera på någonting väldigt konstigt. Nej, just det, fan, jag får inte säga boys längre i mina videos. För då betyder det tydligen att jag hatar tjejer och kränker folk. Are you idiot, you stupid motherfucker, why do you... Nej, men i alla fall, på Instagram var det någon av er som skickade en video till mig. By the way, följ mig. Shut the fuck. Det var i alla fall någon som skickade en video där en P12 var satt och drack energidryck. Och nu kanske vissa deprimerade 12-åringar säger: men jag är 12 och jag dricker energidryck. Ja, så jag fattar inte värsta grejen. Vem fan har inte smakat det? Men det är kul och... Han ser ut att vara på riktigt 9 år gammal. Och ja, jag fattar, jag är inte så jävla mycket äldre själv. Jag är 14, jag fyller snart 15. Men P12 gör en bra titel, okej? No. By the way, prenumerera med notiser på. Om du inte har notiser på, då kommer jultomten och kör upp en stolpe i arslet på dig, okej? Så sätt på notiser. Och om den här videon får 500 miljoner likes, så går jag knacka på Pontus Rasmusson på bus eller godis. Jag lovar, jag kommer göra det. Bus eller godis? I alla fall, nu tänker inte jag prata nu mer. Jag tänker gå och hänga med. Okej, så här har vi videon. Testar Nocco mellanrum, kommatecken, monster och Red Bull. Ja, det där var ett väldigt nytt sätt att skriva på. Och här nere skriver han: jag vart jättepik ärter videon. Ja, det där var inte svenska. Det är så mycket jag kan säga. Alltså, kolla på den här grabben. Han ser ut som Simon från Alvin och gänget. Och han håller i en fucking Nocco-burk. Okej, nu är jag redan jävligt rädd. Varför snackar han som om han skulle fucking råna mig? Nej, fast det skulle han nog aldrig göra. Jag menar, kolla bara på tröjan som den här stackars grabben är tvungen att ha på sig. Fucking Marcus och Martinus. Du är dum i huvudet. Idag hade vi faktiskt tänkt att lite Nocco Monster Red Bull. Varför måste alla personer som jag reagerar på alltid ha ryck? Red Bull. Liksom, vad fan var det där? Bull. Nocco Monster. Åh, jävla vad tung den måste ha varit. Han sket ju fan nästan på sig när han lyfter den. Red Bull. Och inte Nocco. Och alla smaker: äpple, sen Nocco persika. Då vi tänkte testa alla de här. Vi smasher igång till att börja. Jag gillar att han börjar på en mening och sen skiter han i att säga klart den meningen och hoppar till en annan. Och vad då smashar igång till att börja? Vad fan menar du? Vi börjar med den. Ja, lycka till och börja med alla samtidigt. Alltså, jag menar, kolla bara på din lilla mun. Du får knappt plats med en vindruva där. Jag är mest sugen på persikan. Det känns som att det ska vara bara... Vad fan hände där? Då har vi då Red Bullen här. Andra är borttagna. Oh, det skurra. Fan, vad äcklig den här var. Ja, den var ju äcklig, men ändå fortsätter du att dricka. Jag tror nog inte att du tycker att den där var äcklig. Ja, kolla. Det är till mig. Det där är ju för helvete vatten. Det där är inte ens Red Bull. Red Bull är ju för fan gud. Simon från Alvin och gänget här har alltså hällt i vatten i deras pantburkar som deras föräldrar har sparat. Jag har druckit Nocco. Ja, hörni, jag tror att han har slutat fungera här. Jag tror, ja, han loggade ut från universum. Så det var det. Vi ses i nästa. Ja, oh, Red Bullen. Jävlar, kolla den här grabbens drip. Han har precis varit på Leos lekland och fått ett armband. Och det är inget ingen sponsring av Red Bull här. Nej, alltså, jag tror inte att Red Bull någonsin skulle vilja sponsra en fucking 9-åring. No fucking shit. Vad ska vi ta nu? Vi tar Monster. Mm.
Ser den öppnad? Ja, så den var öppnad för att det var en pantburk som du tog från dina föräldrar. Du har hällt i vatten där. Och sen låtsas han typ med sina reaktioner eller någonting. Jag vet inte. Annars hade han faktiskt kunnat pissa i burken så att det hade sett ut som att det var Red Bull. Hey, yo, what the fuck? Alltså jag klarar fan inte av det här. Kan du sluta få rygg? Jag får fucking Det var helt good. Fan vad han gillar att knäcka sina fingrar. Har ni märkt det? We don't care. Noppo, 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 noppo. Sluta få rygg, jag får cancer. Noppo. Jävlar vad gott det var. Alltså dude, Nocco rekommenderad alltså. Dude, köp den gärna. Alltså den var, alltså dude, Nocco, alltså den var så, den var dude. Alltså den var dude. Fast då blir det den som jag längtar till alltså. Den luktar i alla fall persika. Jag vet inte om det smakar något äckligt. Det smakar vatten som du hällde i en pantburk återigen. Alltså, varför låtsas du som att det är något annat du dricker? Coca-Cola är skumma! Ni ser. Nocco. Persika. Koffeinfritt dessutom. Fast det är bara den här. De här är typ alla i koffein. Ja, den här är cool alltså. Den är koffeinfri. Och jävla vilken realistisk reaktion. Absolut inte fake. Stop the cap. Nej men det var nog allt för idag. Lämna en kommentar ifall du tycker att jag borde fråga chans på Fura Nilsson i nästa video. Inte han typ 12? Och jag väntar. Och i nästa video så kommer Pontus mammas videohälsning. Jag glömde beställa den när jag sa att jag hade gjort det för att jag inte hade några pengar för att mitt konto blev hackat så jag fick inga pengar. Men som sagt, sätt på notiser för att det är typ ingen som får notiser och det är för att ni inte har notiser på, eller så är det bara för att YouTube är helt jävla fan. Ja, den här videon ska bli 8 minuter för jag vill ha pengar, så här får ni se Sammo Boy sjunga lite. Jag är samma gamla vanliga, vi åker i tomatisbilen, rullar hela natter, krascha hela väg. Jag är samma gamla vanliga, vi åker i tomatisbilen, rullar. Fan, nu jag känner mig ganska lite nervös, jag vet inte varför. By the way, ifall ni klickar på den här videon så kommer ni vakna upp med 5 miljoner kronor i fickan imorgon. Jag lovar, det kommer hända. Klicka på den här videon. Red Bull, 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 Red Bull.